betänkande 20 avslutad? Svaret är ja. Och jag vill påminna om att kammaren inte ska fatta något beslut med anledning av betänkandet. Betänkandet läggs därför till handlingarna. Kammaren övergår då till att debattera ännu ett ärende från konstitutionsutskottet, betänkande 21, behandlingen av riksdagens skrivelser. Och ordet går till Daniel Andersson, Socialdemokraterna, för anförande. Varsågod. Fru talman, det parlamentariska läget innebär en rad utmaningar för ansvarsfördelningen mellan riksdag och regering. Å ena sidan vad gäller riksdagens uppgift att stifta lagar, besluta om skatter till staten och bestämma hur statens medel ska användas. I enlighet med regeringsformen 1 kap. 4 §. Å andra sidan vad gäller regeringens uppgift att styra riket och ständigt ansvara inför riksdagen i enlighet med RF 1 kap. 6 §. Och till syvende och sist, vårt gemensamma ansvar att värna och ta hand om vårt land, Sverige, med allt vad det innebär. Detta ställer krav på samvaron, relationen mellan riksdag och regering, för att tillförsäkra en respekt för regeringsformens bestämmelser och ett fungerande styrelseskick. Och det är just vad detta ärende till stor del handlar om. I regeringens skrivelse 75 redogör regeringen för vilka åtgärder den vidtagit med anledning av det tillkännagivande som riksdagen har beslutat om. Och i vårt betänkande, KU21, behandlar vi hur riksdagen ser på just regeringens hantering av våra tillkännagivanden. Kortfattat, detta dokument handlar om huruvida riksdagen är nöjd eller inte med vad regeringen gjort för att följa våra beslut här i kammaren. Fru talman! Också i år vill vi i konstitutionsutskottet upprepa vad vi har sagt tidigare, nämligen att vi konstaterar att regeringens redogörelse för behandlingen av riksdagens skrivelser sedan flera år tillbaka ger en mer utförlig redovisning av åtgärder vidtagna av regeringen och kan anses ge en korrekt bild av riksdagens skrivelser till regeringen. Vi ser självklart positivt på denna utveckling. När det gäller behandlingen av riksdagens skrivelser på konstitutionsutskottets område redovisas 6 tillkännagivanden som slutbehandlade. Vi i KU gör när det gäller dessa ingen annan bedömning än regeringen. Fru talman, i yttrandena från övriga utskott framhålls ett antal synpunkter på regeringens hantering av riksdagens skrivelser. Bland annat framhålls vikten av att regeringen är skyndsam i sin behandling av riksdagens tillkännagivanden och undviker onödig tidsåtgång. I förra årets betänkande framhöll också konstitutionsutskottet vikten av att regeringen behandlar riksdagens skrivelser skyndsamt. Frågan om huruvida den redovisade tidsåtgången är rimlig bör bedömas med hänsyn till tillkännagivandets innehåll och de beredningsåtgärder som behöver vidtas. Utskottet vill också påminna om vikten av att regeringen är utförlig i sina redogörelser för vidtagna, pågående och planerade åtgärder. Fru talman, låt mig säga några ord om sådant som justitieutskottet lyfter i sitt yttrande till KU. Där ifrågasätts nämligen att regeringen anser att tillkännagivandena är slutbehandlade till trots att de åtgärder som vidtagits inte kan anses tillgodose det som riksdagen efterfrågar. KU har tidigare uttalat att det inte kan sägas vara konstitutionellt fel av regeringen att i skrivelsen göra bedömningen att vissa tillkännagivanden är slutbehandlade även om de inte skulle vara tillgodosedda. Det kan dock förutsättas vara ovanligt att så sker eftersom utgångspunkten är att regeringen tillgodoser ett tillkännagivande. Justitieutskottet lyfter även frågan om när ett tillkännagivande kan anses vara slutbehandlat. Det framhåller att tillkännagivandena som efterfrågar utredningsinsatser från regeringen inte kan anses slutbehandlade förrän utredningen är klar. Då bland annat eftersom en utredning kan läggas ner. Återigen kan det därför vara bra att påminna om vad vi i KU tidigare har sagt om detta. Vilka åtgärder som ska krävas för att ett tillkännagivande ska anses vara slutbehandlat varierar naturligtvis. Har riksdagen endast begärt en utredning kan det räcka med att en utredning tillsätts. Men om riksdagen har begärt förslag krävs normalt att förslag läggs fram av regeringen för att tillkännagivandet ska anses vara slutbehandlat.
KU vill påminna om vikten av att regeringen är tydlig med hur dess behandling är av ett tillkännagivande. Förhåller sig till det som efterfrågats i tillkännagivandet. För att regeringen ska kunna vara tydlig krävs att tillkännagivandet från riksdagen är tydligt. Jag vill gärna rekommendera såväl regering som kollegor i andra utskott att läsa vårt ställningstagande i sin helhet. Både i detta betänkande och de senaste årens vad gäller regeringens skrivelse 75. För att på så vis se vårt fulla resonemang och den konstitutionella karta vi försökt framskapa för att tydliggöra vad som kan sägas gälla i den tuffa terräng detta är. Fru talman, låt mig också passa på att säga att vi i konstitutionsutskottet konstaterar att övriga utskott i sina yttranden i vissa fall har gjort en annan bedömning än regeringen av huruvida ett tillkännagivande är slutbehandlat eller inte. Konstitutionsutskottet gör inte någon egen bedömning av de aktuella fallen utan hänvisar till vad som anförts av respektive utskott i deras yttrande. Så avslutningsvis, fru talman, vill jag yrka bifall till konstitutionsutskottets betänkande 21 behandling av riksdagens skrivelser. Tack för ordet. Tack för det. Då går ordet för anförande till Ida Drougge, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det här är ett väldigt viktigt betänkande och ärende. Och det handlar om man ska försöka förklara det här på ett så enkelt sätt som möjligt, så handlar det om att regeringen, de redovisar till riksdagen hur de har agerat på diverse olika beslut som vi här har tagit. Exempelvis på ett tillkännagivande. Och utskotten svarar sen, och det går att läsa om den redogörelsen i det här betänkandet, svarar sen på vad man tycker om det. Och ibland så är vi överens om att ärenden är slutbehandlade, och ibland så är vi inte det. Och i de fallen då riksdagen inte instämmer i regeringens bedömning så bollas ju frågan tillbaka till regeringen, och då blir det upp till dem att ytterligare redovisa och vidta nya åtgärder. Eller, den öppningen finns alltid kvar, säga till riksdagen att vi avser inte göra som riksdagen har beslutat i den här frågan på grund av de här skälen. Den möjligheten finns alltid för regeringen. Och ytterst då så blir frågan till oss i riksdagen vilket förtroende vi har för en sådan regering, såklart. Och så fungerar den här balansen och makten mellan riksdag och regering i de här frågorna. Och utan en sån här redovisning och uppföljning så blir ju dessa frågor och den här processen extremt svår att följa och ansvaret svårt att utkräva. Så därav att detta är så viktigt. Och om vi tittar i exempelvis justitieutskottets uttalande och redovisning här, som även min kollega var inne på, så tänkte jag lyfta en annan del i det. Det finns nämligen exempel där på en fråga där justitieutskottet inte anser att en fråga är slutbehandlad, trots att regeringen tycker det. Och det gäller implementeringen av ändringarna till EU:s vapendirektiv. 2017 så kom EU med sådana ändringsdirektiv. Och riksdagen har beslutat i tillkännagivande till regeringen att dessa ska implementeras i så liten utsträckning som möjligt. Alltså man ska inte gå längre än vad som krävs för att fullfölja det här direktivet. Sverige är kända för att använda sig av så kallad goldplating, där vi ska vara bäst i klassen och göra betydligt mer än vad som krävs. Och det går ofta ut över konkurrensen, företagandet och diverse olika verksamheter. Och det här vill inte riksdagen ska ske på det här området. Och då har regeringen med motiveringen att de la fram en proposition om ändring av vapendirektivet 2020, och därmed så har man slutbehandlat det här tillkännagivandet. Det är bara det då att, som justitieutskottet nu konstaterar, att den propositionen avslogs av riksdagen.
Alltså kan det inte vara slutbehandlat. Så nu behöver då regeringen återkomma med ytterligare åtgärder eller förklara huruvida man avser leva upp till tillkännagivandet eller inte. Och det är ett ganska bra exempel som också tydliggör på hur ordningen i de här frågorna går. I konstitutionsutskottet så gör vi också en olika statistiska redogörelser. Och det beskrivs i diverse olika tabeller i det här betänkandet. Och då skulle jag vilja rikta särskild uppmärksamhet på tabell 3 och 4. I tabell 3 så har vi en sammanställning av antalet redovisade och antalet ej slutbehandlade skrivelser. Och då kan man se att under de här 6 åren som vi har haft Stefan Löfven som statsminister så har vi över 40% av tillkännagivandena inte är slutbehandlade. 44%, 43%, 46%, 44%, 49% rekordår någonsin förra året och i år nästan samma siffra, 48%. Och så här hög procentandel i icke-slutbehandlade tillkännagivanden har vi aldrig haft tidigare. Den högsta toppnoteringen i övrigt är från 2001 och då låg den på 40%. Regeringen hänvisar till 2 saker i svar på detta. Det ena är pandemin. Och då kan man ju ganska enkelt genom att se att okay, men det här är siffror som har funnits länge. Det är inte en fullgod förklaring. Och det andra är att riksdagen har utfärdat väldigt många tillkännagivanden helt enkelt. Och det senare stämmer visserligen. Riksdagen har fattat väldigt många tillkännagivanden och beslut. Och har ju helt enkelt funnit skäl för att det behövs. Men det går också att se tillbaka då i tabell 4 och konstatera att även på 90-talet så fattades det väldigt många tillkännagivanden. Fler faktiskt än i nutid. Och då hade man inte samma siffror som idag. Vi kan också se att vi har tillkännagivanden idag som ganska många som har legat i över 10 års tid. Det är väldigt länge. Det finns även några som har legat inte blivit slutbehandlade i över 20 års tid. Och med bakgrund av att regeringen ska redovisa vad man vidtar för åtgärder och dessutom gör det skyndsamt så blir det ju extra allvarligt då i de fall där riksdagen kan konstatera att den här långa tiden beror på att regeringen inte har agerat alls. Alltså det är skillnad om ett ärende är väldigt komplicerat. Och man vidtar åtgärder efter åtgärder och det helt enkelt tar tid. Man behöver utreda väldigt många olika saker. Då har riksdagen mer överseende med att det tar tid. Men i flertalet ärenden kan vi nu också se att så inte är fallet. Utan det finns tillfällen då regeringen helt enkelt är passiv. Och det skriver vi också om i vårt ställningstagande. Att det här är någonting som man behöver känna till och fundera särskilt på framöver. Och med det så vill jag yrka bifall till konstitutionsutskottets betänkande. Tack. Tack för det. Och det finns inte fler talare anmälda. Fråga kammaren om debatten med anledning av konstitutionsutskottets betänkande nummer 21. Behandlingen av riksdagens skrivelse därmed avslutad. Svaret är ja. Kammaren övergår då till att debattera konstitutionsutskottets betänkande.